Hej på er och välkommen till geovloggen. Idag är det ett speciellt nummer som ska loggas. Vilket nummer det är kommer jag komma till lite senare. Så fortsätt titta. Vi är just nu på väg rakt in i skogen till den här speciella cachen. Som är ett gammalt brandtorn. Där satt de och spanade efter elden förr i tiden. Vi får se om vi hittar den då. Taskigt om vi inte gör det. Får jag leta på en annan till den här speciella siffran. Vi har 100 meter kvar. Det är svårighet 1, terräng 4,5. Nu har vi kommit fram och direkt när vi kommer fram så skriker hon: jag ser den! Jag ser dock inget. Var är den då? Jag ser inte. Nej. Grön korg där bakfyran. Där! Där uppe där, halvvägs. Det är bara att ge sig upp. Nu ska logg 9000 loggas. 9000. Åh jäklar, det var en ranglig stege. Det var lite småläskigt. Du, det här var rangligt. Jag sätter förbi den eller? Det var inte typ här. Lägger du till? Nej, jag ser buntbandet. Här har vi en cache 9000 på brandtornet i Kolmårdsskogarna. Fan, underbart. Så där, då var den återställd klar. Jag ska fortsätta upp mot toppen där, så syns vi där uppe. Jag måste säga att det var ganska småläskigt att klättra upp för det här tornet. Och det är en hel del trasiga plankor och så vinglar den när man klättrar. Men en suverän cache för att fira 9000 loggade cacher. Nu tar jag sikte på 10 000. Den ska uppnås inom, i alla fall mindre än 2 år. Ja, det gäller att vara realistisk. Så som sagt var, jag drar iväg på nya äventyr mot 10 000. Hej då med er och tack så mycket för att ni tittade!